can't wait to get the fire going. If the text burns, I'll be really happy. The idea is that it will burn from the bottom. Det ska bränna från botten. Och sen text ska gå upp i rök och sen bild av den drömkök. Vi hoppas. Att liksom elden så småningom ska tränga ut som små flammor ur handflatan och sen hoppas jag givetvis att hela handen brinner upp. The Burning Field Project is part of the ongoing Wittlicke Museum research to link the past to contemporary life. From the Bronze Age to present, fire has been important also for its symbolic qualities. Jag är tvungen att göra det! Annars kommer jag inte leva mitt liv!